Så bjør vi velkommen til FSF-varspe, hesafir kunne vi kalla det allanslis varspe, tog at het FSF-varspe i samband vi at landslisrunde mot Ungarn verir her at hårsvødle torskvølde klokkan 19.45, og i samband så færre vi at tåsa vi imiska personer rundan om landslishåpen og i landslishåpen, og den første personen vi da finner vi gjerne landslisvenjaren Lars Olsen. Og Lars, ja, det sol i dag. Ja, dejligt vejr. Ja, det noget, der tyder på, at det her kan blive en god kamp? Ja, det kan vi da håbe på. Men altså, det er jo altid dejligt at træne i godt vejr, end en vejr, for eksempel, som vi havde i torsdags. Så vi kan da håbe på, at det er et godt tegn oppefra. Hvad siger vi omkring forberedelserne til kampen? Jeg har lige nu spillet en 11 kamp her, en halvleg. Hvordan gik det? Jo, jeg synes, det er gået fint, og altså, det var nu mere for, at spillerne skulle få en fornemmelse af, hvordan det var at spille på store bane, fordi det er sjældent, vi træner på store bane. Og så samtidig med, at vi har øvet lidt standardsituationer, at de lige sad, som de skulle. Men jeg tror, at vi skal lige have opsummeret det igen, fordi der var enkelte ting, som jeg synes ikke rigtig var, som det normalt var. Men ellers gode forberedelser. Jeg synes, vi fik en god lille træningskamp ud af det, selvom jeg var dommer og måske ikke dømte helt rigtigt og stoppede spillet i lidt underlige situationer. Og det er selvfølgelig, fordi du skal træne nogle situationer, du gør det. Bliver spillerne nogensinde vrede på dig? Nej, for jeg sagde det jo til dem inden. Hvis jeg ikke havde sagt det inden, så kan det godt være, at jeg havde fået det ballade. Hvad er din følelse op til kampen nu mod Ungarn? Jamen, den er rigtig god, som jeg har set. Altså, der er masser. Altså, jeg har selvfølgelig lavet to hold i dag, men altså, jeg må indrømme, der er stadigvæk 2-3 pladser, hvor jeg er lidt usikker på, hvad det bedste er, vi kan gøre. Og det er selvfølgelig, fordi spillerne byder sig til, og det ser ud som om, at de er på et rigtig godt niveau alle sammen. Så jeg er fortrøstningsfuld. Så du sige, hvilke pladser der er, du ikke er helt sikker på? Nej, det synes jeg ikke, jeg vil sige lige her nu. Men der er et par stykker, som hvor der er kamp om det i hvert fald. Og så har vi jo stadigvæk Sølvi, som vi ikke rigtig ved, om han bliver klar eller ej. Lars, føler du dig snydt for i hvert fald et point, eller måske 3, sidst vi mødte Ungarn nede i Budapest? Ja, men det er lidt svært at sige. Ja, jeg føler mig. Jeg mener, vi skulle have haft point, men om det skulle være 1 eller 3, ikke? Altså, vi fører 1-0 ved pausen, så udligner de til 1-1, så føler jeg lidt, at vi bliver snydt for et straffe. Og hvis vi scorer på det, men det er jo kun hvis, vi kan jo aldrig vide, hvad der vil ske. Og så kom foran igen, det kan være, at det havde knækket Ungarne, og så havde vi måske vundet kampen. På den anden side set, havde de så lavet et enkelt mere, så havde vi fået 1 point, ikke? Men altså, ja, jeg synes, at vi burde have haft et point dernede. Minimum. Det tager vi på tirsdag. Ja, det er orden. Fint, tak Lars. Ja. Her er altså Lars Olsen, som er landslidsvenjære, og her er Vatlund, her er der trener i dag, Morgon, og her er Spaltist, etter vi måtte rettelve, og ja, det er ikke, ikke bare lese, ikke hardt fyr, det er menn, anstasjon, det er kvarnør, men det er en kappingarmenneske, vi kommer begynne å filme beinet av en neste mann her. Så det ser ut at man er veldig vennig ved landslid, og hadde han sånn, hva skjer du da? Jeg vet ikke. Ikke husker jeg bare noe, men det skal nok enge del. Hva det hendte? Ja, det er for lenge siden fra å være på fotball, så at han har glemt hva han skal sparke til. Nei, det var alt. Det var så mye link mellom meg og han, og han atle sparket på mål, og atle i dribla, og det hendte ikke godt. Og det var faktisk det parste? Ja, vi var samme lige, så... Nei, så det hendte. Det hendte ikke noe selv. Det skal nok enge. Hattler, du er vel lukket som vunnet det? Fast han har ett superligalinje i alltså Horsens är det månaderna till här i det och månaderna mannen som spalte det senaste undankappen eller är det bara Hattler som kommer rött i hyll? Nej, det är väl månaderna till ju kallar det 1 och 2 år sedan vi spalte sist undankappen och man lär sig om det tänka av en så om det är superligan i Valhagren kaffestivisjon är men jag vet inte om man. Jeg er sammen med legeren, og jeg får prøve det sammen, men ja, jeg vil si at jeg kanskje løsende her nå. Spent der. Hvordan ser vi spenningen nå i kroppen og der opp til leder? Hette du den første dysten du nå ikke under kampen ikke nede? Lekker som bygd seg opp i det til enda dysten? Ja, det er det, men altså, jeg lukker som ikke så mye under dysten enn til fortølge. Bare et år enn disse samlingene, så gleder jeg meg bare å komme og møte opp her. Det har vært alt fantastisk, jeg. Og alle kjenner ikke hverandre nødvendig vel, så det er lekkert å være vi. Men själva är fyrdagen till listan, jag vet inte, det blir jag inte förrän så en tvärdiga år, så är man ordentliga, så är det klart på det. Men jag har alltid att
jeg hadde virkelig vist for innfri vinnerne Disney. Jeg, vi hadde en mye like, respekt for henne, så hadde jeg bare vidt veldig god. Og jeg håper at det lukket som man finnes trønner der skulle gå til for at vi har vinnerne Disney. Og at vi hadde vært tatt på flere før. Og nå lukket som skal være litt teatret, så råkner vi at det kan gå bedre godt. Så hvis ikke skulle ha en nekra ombering for å komme og ta hårsvalg, så måtte vi rekke den der. Vi hadde lagt noen vinner, vi hadde brukt for at den stål noen som vi kunne få. 100%. Men som du sier, så det langt utsett, så det gjør fremme ord. Nå gikk det sted på finalen, og det var fullsett, og det så fantastisk ut, så jeg håper vi får noen av som vi skiftet spennende til det. Det er vi skiftet egentlig. Hallur, gå ut nu. Stor takk för. Alltså Hallur Hansson, han verir allra helst mitt av mine tja och hon ligger inte helt sett än, men helst är han en av timen som ska vara vi. Här spelar han äkra män här, till vi såg att Taito Matas Jesson, han är inte som alla bär i dystnen här till Jön Sumi mot färre av Atlund till Allarsost, och han och Brantort här kombinerar sig till en mal här till Allarsost. Här är så en annan med över som Eisen spelar i Danmark och till er, William Mordavsen. William Mordavsen, och Atre Farion och så är detta landslivsfotbollter, hur känns det? Jo, det är stolt där vi och det är alltid gott att komma hem så det är dåligt. Ja, Hallur helt att jag kanske oj så harst fyr sig men det var alltså innan huset så att här inte samma där hur så stod det situationen var det Hallur eller Frost med skylten och sånt. Så Hallur gick upp så är nog inte känt. Hallur gick bort någon och frågade han så här kör Malmö lägga så knarrar han till och räcker Hallur när sjön på. Det var stolt ut men sen för Hallur. Ja, det må man säga. William, hur ser du själv för dig nu till hesa till hända dussin torskvalde? Jo, jag vill väl för dig och jag har spalt nu. Jag har fått lagt under i Danmark och jag har fått mig väl för dig. Så det är gott, jag har slappt av de flesta skönor. Så jag har fått mig väl för dig. Ja, de flesta skönor, det är jag har. Så hej, vill jag säga så. Men William, du spelar en lie. William, skiftar lite lie. Nutsjan ägar och när vi nutsjan spelar. Hur känns det att spela som en halv nutsjan lie knappt nu? Jag tror jag löjer till att negra dem då i skolan Angels då kommer alla stäst runt om hem någon. Men tror jag är spännande och nu får jag verkligen sådja kines här i en tajna dag så det kommer ner att ta sådana kinesiska vänner här i rösten. Så det här är väldigt speciellt men ja, det har stått lite och det har stått lite bra nu och tror jag är spännande. Du klarar inte att kines skolan? Inte ett år. William, hur väntar vi till dysten torskvalde? Vi är dåliga vänner och alltså, hvis vi alla räcker dig så blir det så vant du får ett öliga gott urslut och tryck jag också att vi går tacka till Trystein när vi ser ut. Alla liv upplackar det bästa. William, gå ett nu vid dig. Tack för det. Hade sig William Davidsen. Här gånger en spelar hon till er. Skalvkinkern till Håkon Alinon här. Röjner att Prigåkna sin tur så visst det är en råd räcker karman så är det tandmärn som är skiltna till. Men här är till sista fyrräckningarna som är i distan vi har som sagt torskvall till klockan 9:45 till er färgar ungarn till hela Torsvetle och Torsvetle över fotler så här vi bara hos att säga kom, lät dem få Torsvetle ordentliga koka torskvallet.